Inga huvuden ovanför. Just det. Håller ni, den går trögt va? Ja, jag sänker. Sitter som en smäck. Det är inte så mitt och rätt över nu. Visst han kommer nu så. Ja. Du då sitter jag på och håller ni. Oj, oj, hoppsan. Sen sänker vi ner. Jag tror att vi kan hissa med och släppa ena klossen vid hjulet. Ja, det behöver vi kanske inte göra. Det gör ingenting att det är lite... Nej, nej. Det gör ingenting. Det blir egentligen bara att slipper vi belasta laddningen för hårt. Jag tror att det är smarta. Alltså, vi har, för, någon, har lite luft här. Några centimeter mellan. Vi har inte mycket luft längre. Nej. Fint. Den behöver vi ta väck. Spotta, spotta. Nu är alla spåna. Ska jag också ta bild på det här. Den kättingen har fått som redesmål. Håll upp den kedjan, Jonas, så vi tar en bild på den. Den ser de olika schacklarna där.